Vilken säsong är i ordningen nu för dig i Detroit? Jag började jobba med 72-orna. Draften. Och Micke Nylander och kompani. Micke Renberg. Och nu kollar vi på 03. Så det är, vad är det? 32 år va? Det, är ja. Ja. Det har hänt lite under de åren. Ja. I din roll förstår jag. Hur ser den ut idag? Den har väl varit ganska liknande många år. Jag är ju Europaansvarig så att säga va. Det som skiljer sig sen Eisenman kom in, det är att han har velat att jag ska åka över lite oftare och jämföra de bästa toppspelarna från Europa med de bästa toppspelarna från Nordamerika då. Försöka få en jämförelse. Som jag fattade så var han lite orolig för det. Oftast, det vanligaste bland NHL-lagen är ju att det kommer ett par nordamerikaner över till Europa och så tittar de på ett par matcher och gör jämförelser då. Det är lite turneringar man kan jämföra sånt också. Och sen är det ordet som gäller, så han ville väl ha någon mer balanserad syn på det bara så. Mm. Men annars så är det Europa-området som är mitt område liksom, med mina kollegor då. Ja. Trivs fortfarande bra? Jättebra. Man är ju Detroiter som sagt var. Och det har aldrig, jag har egentligen aldrig behövt tveka på det, för ens, det är två grejer som har fått en i alla fall fundera lite. Det är Jim Neal som var en fantastisk kille som är, gick till Dallas. Och han sa väl bara att jag tänker inte ens fråga dig, men du vet att om du vill så ringer du bara. Mm. Så. Och sen var det då när Kenny gick nu. Och han sa väl ungefär samma sak. Och jag tänker inte fråga dig, men ring om du vill. Så. Mm. Men tidigare har man haft alla dem på samma ställe och det har varit så himla självklart. Och många år. För dem också såklart. Ja, precis. Ja. Men så du ändå trivs bra i den rollen får man ju säga. Alltså som du har just nu. Och ja, det gör jag. Dels ser jag ju ingen annan roll för mig. Jag fick frågan för ett antal år sedan om jag ville flytta över och börja jobba i management där. Och då konstaterade väl jag ihop med min fru att det var inte aktuellt. Eftersom hon inte får någon arbetstillstånd, då ska hon sitta och hemma. Det skulle hon bli galen av liksom. Mm, mm. Så, och sen, men hur som helst, så att jag, det är ju här jag är nytta liksom, Europa, det jag kan området. Och så att det passar mig bra. Mm. Men hur ser jobbet ut då, idag med tanke på pandemin? Ja, jag vet inte om du ser. Ögonen känns fyrkantiga. Man har suttit och glott på en dataskärm väldigt mycket. Ja. Så det är ju det som väntar. Det fanns lite möjlighet att kolla hockey under hösten där. SHL var jätteschysst och Allsvenskan hjälpte till att vi fick komma in och kolla lite juniormatcher. Draften var i oktober då. Så under september fick vi se juniorhockey. Det var ju tacksamt. Sen har det stängts ner. Så att det är i princip bara datorn. Hur pass mycket svårare är det då? Det är klart svårare. Man kan ju se vad som händer lite sådär, men det är svårare att bedöma allt från storlek på spelarna till, man får inte samma feeling tycker jag för spelaren. Man vill ju ibland kunna kolla på dem. Den här kameran följer ju bara pucken va. Som scout vill man ibland se vad händer när han kom till båset, han har gjort den där missen, vad säger tränaren. Det är en massa annat man vill kolla på. Det går inte att få den feelingen på datorn. Så att datorn är ett bra komplement. Men man vill gärna se en kille live 3-4-5 gånger. Tittar man sista åren här när de är draftvalen som ni har gjort. Det har varit väldigt många svenskar. Mm. Är det någon speciell anledning till det? Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag känner väl att den gruppen vi jobbar med nu i Detroit, Chris Draper är chefscout och vi har på andra killar, Jesse Wallin och Ryan Smersky borta i Nordamerika som är motsvarighet till mig då. De har hand om områdena där. Vi har en bra dialog. Det fanns nordamerikaner som var definitivt aktuella där. Niederbach gick i andra rundan. Vi tog William Wallin, Modobacken där. Vi har haft dialog liksom. Och landat i bästa spelaren. Mm. Jag vet inte. Kanske jag har bra förmåga att övertyga folk om. Men jag känner generellt sett att det fanns ett antal spelare som nordamerikaner som jag gillade också hade sett. Som lika gärna hade kunnat haft våran stämpel på sig efter draften. Så att det är en lite tillfällighet. Det känns som vi har en öppen dialog och bara jaga bästa spelarna. Och nu blev det de här. Om vi tittar i gamla gardet lite grann då. Hur mycket kontakt har du med de killarna som Franzén och Zäta idag? Uppenbarligen Kronwall då, eftersom han är med och jobbar. Mm. Var nere på landslagsturneringen i Malmö. Då var Zäta där två matcher. Just det. Så det var jättekul att träffa honom och se. Franzén har jag inte pratat med på
tror jag ett par år. Men pratade lite med honom och hans exfru där också. Han hade ju tufft som fasiken. Ja, jag vet exakt. Att de, har, de berättar för mig att de har lite kontakt med en Zäta och Kronvall. Så. Ja, just det. Jag tror faktiskt att de sa att han mådde lite bättre här på slutet. Vilket är fantastiskt att höra. Ja, det är bra nyheter faktiskt. Ja. Det är tufft, alltså det där tufft är ju... sådana där situationer. Ja, verkligen. Otroligt jobbigt. Ja. Sån bra kille att han påverkar så hårt som han gör. Det är, det är läskigt det där. Det där är en baksida med hockeyn definitivt. Mm. Jag tänkte på Kronvall, är det lite intressant här också, för Albert berättade att han hade varit och besökt honom i Karlstad och även dragit på sig rören och varit ute på isen då och kört lite med honom, lite detaljer och så. Ja. Det måste ju vara en extremt bra tillgång att ha förstås att han... Ja, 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 det är ju fantastiskt. Det går inte att... Alltså, Kronvall är så bra så det är, som ett skämt. Ja. Alltså, att ha honom som spelutvecklare, det är... Man hade kunnat få välja vem som helst i hela världen och det är förmodligen det bästa vi kunde få liksom. Ja. Så att det är... Det är helt perfekt och ligger i som attan alltså. Ja. Han är överallt under en vecka. Mm. Det är William Wallinder i Modo och det är Albert Johansson och det är överallt. Han brinner för det. Ja, verkligen. Ja. Helt fantastiskt. Draften som kommer nu då? Det är ju såklart många... Om den kommer, ja. Om den kommer. Det är ju såklart en del svenskar på topplistorna i varje år. William Eklund förstås är ju en av dem i år. Ja. Vad är din bild av honom? Han är skicklig. Han har gjort fantastiskt i Djurgården. Han var ju... Det kändes som han nästan spelade över sin potential där under hösten när det var som vassast. Sen vet jag att han har opererat blindtarmen och blivit lite sådär hack i kurvan kanske. Men fortfarande väldigt bra ju. Fantastiskt för att vara så ung. Och Jesper Wallstedt har ju varit en målvakt som man har hört mycket om i många år. Ja. Och nu är det dags för honom äntligen att få gå i den här draften. Ja, också spännande. Ja, ja. Definitivt. En svensk målvakt som kommer att gå väldigt högt jämfört med på många år. Såklart, en målvakt. Jag vet inte vad vi har haft. Det är väl Markström som har gått. Han gick sen första runda va? Ja. Det är väl nästan det högsta vi har haft som har gått i draften. Ja, jag kommer inte ihåg var Alnefelt gick. Men han gick ju senare va? Men jag kommer inte ihåg vad han gick. Han gick i tredje. Tredje, ja. Ja. Han gick relativt högt. Tidig tredje runda. Ja. Vad har vi mer för spännande svenskar då? Vi har ju Edvinsson förstås. Ja, Frölundabacken Edvinsson, ja. Du har ju Lucell i Luleå. Just det. Fantastisk lirare. Mm. Och ni kommer ju vara där uppe någonstans om inte något fantastiskt händer här i slutet av NHL-säsongen. Ja, det är ju en hel del NHL-matcher kvar. Jag tror att vi ligger trea från slutet. Sen har du ett draftlotteri. Det är lite för tidigt att gissa vad vi väljer, men alla de här namnen vi har pratat om är ju intressanta. Vi har Robertson i Skellefteå. Så att det finns namn. Mm. Det gör det, definitivt. Någonstans blir det kanske någon blågul till. Det kan det bli, ja. Det finns ju hockeylirare i Sverige. Och då är vi intresserade, så enkelt är det. Bra spelare är spännande. Ja, precis. Spelar ingen roll vilket land de kommer ifrån.